Malin på Crank It Up. Sitter här med Skinny och Andreas från Death Stars. Hur mår ni så här direkt efter spelningen? Helt sådär faktiskt. Det var väldigt varmt och sliriga båda två. Tänkte festa här också. Ja. Var ni här igår också? Jag var här igår. Han är kul då? Jag var inte här igår, men det börjar ju bli kul nu. Mm. Hur tyckte ni att spelningen gick? Nej, men det är lite inkörda med jag är inte fulla på, men ett crew som jag jobbar med under en längre tid. Så det kunde inte de hänga med nu, så att det var mycket orosmoment genom att det var mycket man behövde göra själv. Ja. Sånt händer, men det kändes väl lite svajigt i början när man kände att man inte koll på alla bitar och ljudet inte var som man brukar ha det. Så. Men det tog sig tycker jag, och publiken var ju absolut med. Det var ju skönt. Mm. Var det som ni hade förväntat er? Eller var det bättre? Det, man har aldrig någon koll på, man kan inte förvänta sig någonting någonsin. Det är ju faktiskt så. Och det är väl det som ger en lilla extra edge. Jag brukar alltid leta efter vad den här spelningen har att erbjuda. Mm. Nej, skoj var det. Det är väl olika också att spela om man gör den här typen av festivaler, om man gör klubbgig. Jag tror att en dag som den här när vi spelar mitt på dagen och inte riktigt i typ av element, så tror jag det handlar mer om oss på scen. Vi får vara med på varandra om man gör ett vanligt gig. Väldigt, väldigt mycket mer kompiskap tror jag på scenen. Det var en mörk kväll när man gick. Så härligt på det sättet. Men annars, tveksamt. Vad föredrar ni då? Tycker, alltså, festivaler, tycker ni det är skitkul eller vill ni hellre köra de här klubbgigen? Men det är ju som natt och dag. Festivaler tycker jag är absolut roligt. Oerhört mycket roligare. Grejen är att vi spelar ju mycket, mycket mer utomlands än i Sverige. Det är ju, alltså, Sverige är mycket mer hårdrocksland, liksom, man pratar om. Alltså innan den här genren av musik, men utomlands är det lite mer exotiskt, antar jag, med band som det står. Så, visst, det är superkul att vara här och göra den här typen av festivaler, men utomlands så är det om bättre kanske faktiskt. Väldigt, väldigt olika. Men jävlar, bästa som kunde ha hänt är den här festivalen. Otroligt bra grej. Kul. Har ni något annat, några andra spelningar på gång nu under sommaren? Ja, vi har sagt nej till nästan allt och turnéer och så vidare. Ja. Så vi ska ta en paus. Vi ska spela nästa helg i Kristianstad. Det blir sista, som vi vet i år, det är sista inbokade i alla fall. Så som Andreas sa, vi ska ta en paus för att fokusera på att skriva nytt material. Och det känns viktigt. Nu, som vi pratat om tidigare, det är väldigt lätt att bara turnera och aldrig sluta. Det är lätt att göra 15 festivaler på sommaren och sen så fortsätta med turnéer och så vidare. Och sen så, men någonstans så måste man ju faktiskt sätta sig ner och göra en ny skiva. Liksom. Det är lätt att vara hamna i det där. Jag tror att vi absolut inte kommer att göra någonting mer efter nästa helg. Eller jag vill inte. Okej, okay. Ni behöver vila lite också. Ja, vi har verkligen sagt nej. Har ni något planerat så här, någon tid när ni förväntas liksom släppa någonting nytt? Vi brukar försöka att inte göra det, trots att alla runt omkring, det vill säga skivbolag och management och alla som är intresserade av att det ska hända saker, de pressar oss ofta väldigt mycket och då blir det ju ännu mindre gjort. Så det vi brukar säga, det är ja, vi jobbar ju på. Det är viktigt att vi känner att vi blir nöjda med vad vi gör, men vi har väl ändå ett litet mål om att släppa en skiva nästa år, så kan man säga. Men vi släpper inte från oss.
känner oss nöjda med. Vi får ta den tid det tar, men självklart, vi ligger inte på sofflocket då. Det är viktigt att vi bara känner att det här kan vi stå för. Har ni fått namnet Death Star? Namnet, ja. Nej, men jag tänkte väl mer på att det fanns Child Stars, Porn Stars och så vidare. Så Death Stars kändes helt naturligt att det skulle finnas också. Sen är det ju också mycket i namnet det vi håller på med, att det är den här paradoxen mellan glitter och det svarta och liksom det flamboyanta och mörkret och att det finns en typ av ironi i det. Så att det är väl ett ganska bra stämpel på vad det är vi håller på med rent innehållsmässigt. Mm. Vi pratade lite om det förut, att Death Star är lite svårsagt så här för svenskar. Jag stod här innan och sa Death Stars. Brukar folk ha lite problem att säga det på ett bra sätt? Men vår förra gitarrist till exempel, han försökte aldrig, så länge jag kände honom i alla fall, ens uttala det rätt, utan han sa ju Death Stars. Men det är lite såhär Death Stars. Eller ja, alltså, jag tänkte på det, men att han sa Death Stars. Han sa alltid Death Stars, han la ner det direkt. Ja, okej, men kanske Child Stars hade varit bättre. Nej, men det är skitbra. Jag tänker bara om det, om folk brukar ha problem att säga det. Nej, men vi ska vara kvar ikväll och ha kul, tror jag. Ja, nu blir det fest. Äta frukost först. Yes. Vi vill tacka så jättemycket och vi ses säkert här på området. Ja. Tack så mycket. Tack.